Gör du, Britta? Jag försöker få bort de här väldigt rostiga små skruvarna. Säg välkommen till videon också. Välkommen till videon. Ja, som ni ser, del 2, Alabama. Britta håller på här och den här listen och skruv, den här sadeln är ju död, alltså totalt död. Listen är ärgad, skinnet är spräckt. Mm. Den är rostig som jag har du. Ja, det bara så faller ut. Ja, faller grejer. Mm. Så vi ska göra det godaste med det bästa vi kan. Ja. Så gott de kan och bara klöver över den. Är det så att vi skippar listen så går det bra med att skruva runt. Jag skiter i det. Under tiden så har jag ett par gamla kalsonger ligga, tänkte säga. Det är det. Men det är oljetrasen. Det ligger där mot en nyrenoverad motor. Så den ska vi hänga dit idag på den här pärlan. Och jag tänker att jag ska börja med att montera kylkåpor och där är inte så mycket att se. Så jag monterar kylkåporna och fläktkåporna och det heter allting det. Och sen så återkommer vi när jag ska kasta dit motorn i ramen. Bränslekran kanske. Mm. Det lär vi göra när vi väljer. Ja, precis. Fuel acid. Bra knivar här från Urban. Jag är inte sponsrad, tycker bara att de är fett bra. Ska det vara så här grej på här? Det ska det tydligen. Ja. Jag tar mitt favoritverktyg och passar till alla. Hoppas det är rätt nu. Hur ska man få upp den här? Ja, den gick upp där. Det trodde jag faktiskt att jag skulle göra. Men det här är verkligen rätt. Tanken är att det kärde gänget, tror jag. Det var i och för sig den gamla också som tog bort. Mm. Den gick inte lätt, kan jag tala om. Mm. Är det för det där stråt som... tar i. Jaha, det är det som är fel. Vi får se vad som är ut när så mycket vi bara pallar där. Nu har jag typ en gäng. Ska jag ta den tanken? Mm. Där kan man ju tro att det kan ju inte, så ska det inte vara här. Nej. Och det här är ju inte riktigt, det här är inte precis första jag monterar heller så på kan. Nej. Ja, det var ju någon plan. Andra, tredje kanske. Mm. Ja, vi ska se. Detta på en lite. Jag vill dra åt han så han sitter. Ja. Nu sitter han fan med bra. Fan lite till. Där. Bra. Ja. Ja, och det har jag väl inte sagt. Men jag har ju ultraljudstvättat förgasaren. Smort upp den. Den ser inte kul ut på något sätt. Så att jag tror kanske att det är så ärgat i den så att den kanske inte går. Time will tell. Vad säger du på den? Det får vi se. Och det är kul om vi kunde nyttja den. Motorn är helt original. Så det blir ju ingen fartåk. Det blir ingen åker för vi har ingen sadel. Inte än, men snart. Mm. Ja. Mm. Den var lite dålig än vad vi trodde. Mm. Så vi kommer leta en annan. Men vi ska fuska ihop den här nu, som vi säger. Mm. Så då. Då ska vi försöka lyfta lite motorn. Mm. Se om inte det här jävla lyckoröret här. Det här röret om det här. Kanske måste ta ur fotbryggepinnen också. Skiftnyckel, vad bra. Mm. Här har jag till och med färgbland fåtakt i Navidunken. Ja. Jag hade sånt, tänkte att ja, man vet aldrig, tänk om vi ska provköra den här. Mm. Eller ja, provstarten kanske. Mm. Jag har ju ingen olja mot den heller, men jag tror jag har rak 30 olja ute i en oljeförråd.
Nå, det har du säkert. Just det, vad har jag gjort off camera den här? Det måste jag ta. Jag har gjort ordning så att all belysning funkar. Framlysen funkar, hastmätare funkar. Jag har gjort ordning så att chokevajer och allt sånt här funkar. Gas, den här funkar. Dödare tuta funkar. Jag har gjort en liten homemade här av en gammal reflex. Så bromsljus funkar. Haft dessa bromsljuskontakten och smort upp den. Så den funkar. Hur många gånger ska det funka nu? Jag har inte räknat. Nej. Nej. Men jag tänker att vi ska ta motorn nu. Försöka hinka i den där. Och den här är ju... Den här är nyrenoverad. Med allt som hör till. Det är en ny växelaxel och det är massor med nytt. Jag vet inte än om vi kommer nytt. Eller hur vi... Jaha, nu går så jävla kåporna i vägen. Jaha, hejdå. Jag vet inte hur vi kommer göra riktigt för att växelaxeln och det där... Det är ju inte rätt den här. Det här är ett, nu blir det här en trepetad. Det här är ju liksom en tidig Dakota-snurra. Alabaman ska ju inte ha en sån motor egentligen. Alabaman ska ju ha en tvåväxlad crick-crack. Den här i alla fall. Men den skiten vill man inte ha. Punglådan. Nej, det är jävla sånt. Jag tror kungen hade det där på torren. Sen har man bra om han haft det. Men jag tror kungen hade punglådan. På sin Florida. Frågan är om den kommer ska ut. Där vill man ska ut. Fan, det här är bara push. Är det bultarna in från din sida? Visst är det så? Har jag för mig? Jag kommer inte ihåg. Det gick lite fort när jag red den här. För det gick ju lite illa med cylindern och få isär det. Så det var verkligen bara att jag bara kastade. Det låg ju inga brickor här, men jag skulle gärna ha brickor här liksom. Jag tror att jag har brickor här. Ja, du har ju några stycken. Jag skulle gärna gilla att det var brickor. Det bryter så fruktansvärt. Så, ja, men vad är det som bryter så förbannat? Ja, jag ser, men jag fattar inte vad det är som bänder mig. Han har ju aldrig tänkt sådana suttit, men det har jag inte gjort med. Den här har jag aldrig suttit här. Jag tar lilla mejsen här. Ska jag hålla så samtidigt? Eller? Där var han. För den här ligger ju inte... Ligger ju lite i klämsa, men inte farligt tycker jag. Nej. Det är inte den här som bänder i alla fall. Nej, det är inte. Precis. Den där går väl att röra? Ja, det gör den. Det var med det jäkligaste jag varit med om. Nej, det var det inte. Jag åkte bussmål. Men fy fasiken. Det där var inte kul. Nej. Det var ganska jobbigt. De har väl svetsat den där fotbryggen där nere i. Så, och misslyckats lite. Och då har det ju blivit så att när de har gjort det så är det väldigt svårt att få ihop allting. Men nu har vi fått ihop allting. Så nu är det ganska bra då. Vad ska vi äta ikväll? Jag har inte planerat något. Aha. Är det upp till mig på ner alltså? Om du har något förslag så är det bra. Ja, tungsvärtsvårt. Det är ett alternativ. Det är bra. Ja. Den här filmen, vi behöver inte göra klart den här filmen idag. Nej. Där gick det. Bra. Bra? Det var ju smutt. Man säger. Till och med rensa ett hål i ramen. Det var svetsäppa idag. Ja. Eller i ramen, i den här fotplåtarna. Ja. Benskydd, knäskydd. Är det det? Ja, men fan får in bena här. Liksom, vad har de för jävla polioben, storkben? Liksom. Men nu kränker jag säkert någon som har polioben som kan få in bena. Här har vi lite kablar nu. Och här har vi lite kablar nu. De här ska vi gifta ihop där. Vi ska se, vi har någon packning i min låda här borta. Till det där. Men sen ska vi göra dit kedja. Vi ska dit. Ja. Den här har jag ju lagat här med lite kemisk metall. Här. Den var så dålig så jag tyckte inte ens att jag var på svetsen. Så jag sket i det. Så jag bara...
Ja, men jag skete. Ja. Jag tog kemiskt metall. Och jag tog lite. Jag tycker jag var ganska nöjd över det. Det är bra. Nu har jag inga bultar till den där förgasaren. Det är det värsta då. Jag har nog inga händer. Det är sådana dockprylar. Vad ska de vara för storlek? M6 antar jag. Mm. Jag har ingen moppelåda. Mm. Det står som en moped. Mm. Det här har mycket sådana här. Men jag skulle vilja ha min 6-skall i sådana fall. Jag har inte min 6-skall. Jag har en min 6-skall. Den kan vi korta. Nu har jag. Jag har skrivit insekts här också, men jag vet inte om det är något som passar i den gröna. Ska jag ta lite? Ja. Då får de en chock. Jag kommer inte ihåg hur full den är där nere. Vilken är du på? Den gröna i mitten. Ja. Nej, de här var lite... Jaha, oj, de var så pass. Jo. Nej. Är de för korta? Jävlar om de är för korta. Det är de. Mm. De var ju fina. Jag ska igenom den här packningen som är 20 mm. De var väldigt fina. Ja, de är fina. Ja, det var tråkigt. Ja, faktiskt var det det. Men då vet vi att de där finns där. Mm. Ja. Ovanligt att det finns så mycket. Och de här jäklarna är ju lite för långa egentligen. Den där är bra, men den där ska få en blicka. Mm. Alla grejer jag har. Mm. Det är så jag inte vet själv vad jag har. Jag har liksom ingen koll på någonting. Den här ska jag ta av så den är lika lång. Så jag tar av den så den är lika lång som den här. Sätter dit för gasan. Och sen återkommer vi. För det här är bara när jag går runt och fumlar. Det här är sjukt oplan. Mm. Så vi får ta min livsfarliga här. Mm. Den som alla är så rädda för om man använder den här klockan. Jag ska bara ta den och gå bort till kontakten. Det är som att dansa. Det var bra du fixade med hjul på den. Oh. Mm. Nu ska vi se om vi kan köra bandet. Det är ganska ofta man kan göra. Det är väldigt lätt gjort när jag kör bandet. Okej, 3, 2, 1. Livsfarligt. Ser ni nu hur oplant det är? Mm. Måste jag blåsa rent givetvis allting nu. Ny dag. Vi är trötta igår och åkte åt hamburgare på Kungsfärdskiosken i Flen. Ja. Och Britta kan berätta vad vi har gjort med det sadelämnet. Ja, men massor med saker. Men skrapat av och liksom... Vi har skrapat den och sen har vi slipat med stålborste. Mm. Och sen har vi slipat med lamelltrissa. Mm. Och sen har vi ju lagt på lite kemisk metall där det var tunt faktiskt. För jag tyckte inte det var värt att svetsa och byta. Mm. Och sen har vi ju, vad har vi gjort sen? Vi slipade ner det. Och sen målade vi med... Målat. Och så ska den kläs. Och så målade vi med... Då kommer folk fråga vad vi målade med. Hammalack. Mm. Så förhoppningsvis så håller den här en stund. Ja. Moppen är ju... Jag vet inte om ni kan se det här, men den är väldigt, väldigt fin i ramen. Nu vart det upp och ner för er. Där bak ligger det något papper. Mm. Det är synd. Britta hittade det här. Är det någon som är från... Vart hämtade jag den? Örebro nästan. Cykel någonting. Kan cykel någon tyda... Och... Vad det där står, kanske ska släcka. Så kan det vara kul. Mm. Ja, nej. Så att, och jag har hängt dit, gjort ordning motorn, hängt dit allting. Satt dit förgasaren. Det är lite kärvtrottel, men det funkar faktiskt. Vajern. Ja, det där är lite kort här. Den sitter bomfast här, så att... Ja, nu. Ja, det tror jag funkar. Motorn är dragare, jag ska hålla upp elen. Jag har fyllt i olja, rak 30. Vi har satt dit kedjan. Vi har smort kedjan. Med lite av min favoritspray. Och vart är den? Den är här. Det här är en gammal hedlig. Treeflow.
Finns säkert inte att köpa. Det är från Björn givetvis. Hatar från Björn. Frågan är ju här nu hur jag ska göra. Om jag ska ha växelpinnen bara så. Eller om jag ska göra någon stag ner och fram. Jag tror jag börjar med växelpinnen så och ser hur det blir att köra. Ja, vad har jag gjort med? Jo, jag sa ju det. Jag fyllde olja och så har jag ju satt dit Auspuff. Ljuddämpfer. Heter det Auspuff på Auspuff? På. Nej. Och det vi gjorde när vi satte i fläckkåporna, jag vet inte om jag sa det igår. Det var ju att vi målade ju den här fula grejen röd. I och med att hackspett är röd. Vi tyckte det kunde vara lite klitschigt. Jo, jag fyllde ju även på bensin i tanken. Och det verkar tätt allting. Så det jag ska göra nu är att jag ska koppla ihop allting. Jag ska sätta dit klädplåt, koppla elen, det är ju bara att dra ihop med en sockerbit, det är liksom hur enkelt som helst. Så jag gör så att jag sätter dit elen här, kopplar ihop den med en sockerbit, drar dit klädplåten och sätter dit växelpinnen och Britta kuckelurar med sin sejdel. Ja, precis. Den var till danska där, sälj. Britta. Ja, långsamt framåt. Men är du då? Ja. Och jag har kommit så här långt. Växelpinne, jag sätter den vanlig där. Jag har ju då måttat här med min träsko. Jag tänker att man kanske vill ha så där mycket under där. Och sen tjenio, och sen tjenio. Ja, för er som inte håller på, ni funderar på mina träsko. Idag har jag inte CV, idag har jag dem med allt jag hade för. Mina CV är trasiga. De ser ut så här, men de blir alltid så här när man sätter sig på huk. Det här är väl någon Moheda, tror jag. Made in Sweden. Det är ju träinlägg. Så de får gå nu ett tag. Och de är 46 här. Och de är jäkligt bra, men... Ja, de där ser vi bättre. Men, nu har jag kopplat ihop elen. Luftburken är dit. Jag hade en sån här gummi där för förgasen. Det är inte perfekt, för det är så här Kina, så det passar inte så bra. Men det tätar i alla fall. Så det duger för nu. Och, ja... Så nu har jag ju kopplat ihop elen, så nu tänkte vi titta om vi har gnista på den. Ja, jävla gnista har vi. Bra där. Så nu ska jag sätta dit soppaslangen och sen ska jag dit med den här plåten här. Sen är det nästan provstart. Så, en sista check då. Den här var inslagen, så det här har jag ju lagat med kemisk metall och sen även den här. Så att, men det, ingenting ligger emot. Så att nu är det väl, vi har kollat så allting funkar, koppling funkar. Så nu ska vi tänkte vi skulle prova att starta. Nu är jag nog ganska lätt startat, för jag har flödat och så har jag provat och dragit några gånger för att se när fläkten gick runt, så vi provar. Mm. Men,
ska köra in den och sen ska vi, det är alltid så här lätt startat när han håller på, för det är liksom, han har ju ställt tändningen och gjort allting, så det är ju aldrig några problem. Ja, framt. Mm. Nu ska vi sätta på Brittas sits och sen kan vi dra ut den och så måste vi ju prova att köra. Vi vet ju att koppling funkar, för då har vi ju provat att växla. Ja. Det är första gången i mitt liv jag ska köra alla banor faktiskt. Nej, alltså. Ja, jag har ju haft alla banor, men jag tror aldrig jag har kört alla banor. Nej. Så vi sätter dit dynan och sen syns vi ute i storm faktiskt. Men det får man tyvärr ta. Helmet on. Mm. Det är viktigt. Mm. Vi har ju lokaliserat att den är lite hög ut till dragbulten. Så där ska vi beställa ny. Men vi måste ju ändå prova lite. Det är storm, verkligen storm. Ja, det. Det är skit. Mm. Vi kan ta den här också. Mm. Tappar den här. Yes. Ja, soppa kranen på här, prova. Jag måste flöda lite. Där då, jag hittade felet. Här har vi felet, ljuddämparen. Det var en liten stopp i den, va? Och den här är liksom paj. Inte så bra heller, va? Den ska se där uppe. Så vi ska loppa fast den där och sätta tillbaka det här. För nu när man startar så gör den ju betydligt bättre. Take 2 nu då, med rensad ljuddämpare. Ja. Fortfarande en jädra storm. Mm. Alltså brevlådorna öppnar sig. Ja, det är det. Min hyllvärmare. Vad ska vi säga? Jo, det gick väl, allting gick väl rätt så bra. Mm. Tror jag. Det som var... Ja, första provkörningen gick åt helvete. Han gick en stund. Mm. Och det jag tog det på då var att det rök inget om han. Plus att det var ju... Avgaskröken var ju väldigt varm. Den var ju rostig. Mm. Och den var ju ren på rost. De som kan skruva, de förstår vad jag menar då. Då har det varit varmt. Då är den jättefin igen. Och det var ju väldigt mycket rost. Men efter jag rensade dämparen så nu går det faktiskt. Det går inte fort. Jag gick den med 32-35 kanske. Mm. Det stämmer. Men det är helt original också. Mm. Ja, så det var väl bra. Mm. Så med det sagt säger vi tack för att ni tittade. Hoppas titta på nästa. Och ja, tyvärr blåser det ibland. Och det gjorde det idag. Vi hörs i nästa film, hörni. Hej!